Den 15 december 2014 blev starten på en mardröm för familjen Östling. Dottern Nova, som då var 1,5 år gammal, satte en popcornkärna i halsen. Och den värsta av en förälders mardrömmar blev verklighet, för Novas liv gick tyvärr inte att rädda. Mamman Alexandra har ett uppmärksammat och mycket gripande blogginlägg berättat om vad som hänt henne och hennes familj. Och hon avslutar det här inlägget med att fråga sig: varför är inte livräddning obligatoriskt på mammakurserna och föräldrakurserna? Hon är här idag tillsammans med Camilla Turell, som är akutsjuksköterska och jobbar med kurser i livräddning. Välkomna hit båda två. Tack. Tack. Alexandra, om vi går tillbaka till december 2014. Kan du berätta vad som hände den dagen? Jag var ensam hemma med mina två barn, storbror Lukas och lilla syster Nova. Vi hade suttit och kollat på film, ätit popcorn. Inget märkvärdigt som vi kunde göra ibland. Båda barnen var väldigt förtjust i just de här små kärnorna som ligger kvar i botten. Båda flyger över skålen. Jag vill inte att de ska äta dem, så att jag tar skålen från barnen, går in till köket. Som sitter sammankopplat med vardagsrummet, så att det handlar bara om någon sekund som jag vänder ryggen till. Jag går och ställer skålen på bänken och vänder mig om att se att Nova står. Hon får ingen luft. Det var bara panik i ögonen när hon får ingen luft. Jag springer fram till henne, lyfter upp henne. Min första reaktion var att vända på henne och bara dunka henne i ryggen. Ja, min man har diskuterat det väldigt många gånger, liksom, hur man ska göra när ett barn sätter i halsen. Vi har haft lite dåliga delade meningar om det. Mm. Och då kom paniken, liksom, att hur gör jag? Så jag bestämde mig på en gång för att ringa 112. Jag fortsätter dunka. Under tiden som jag ringer så tuppar hon av, helt enkelt. Hon blir medvetslös. Så när han svarar på andra sidan luren så... Vi har ju bara panik. Jag bara skriker att hon dör. Till slut så bara, nej, jag måste berätta vart du bor någonstans. Du måste kunna komma fram på plats om jag inte får upp det här. Så jag talar om vart du bor och han ställer lite frågor. Jag fortsätter liksom slå i ryggen, för det var det som kändes rätt för mig just då. Sen får jag prata med en kvinnlig sjuksköterska som... Hon fick mig lugn. Och liksom fokusera. Hon bad mig fortsätta trycka eller slå i ryggen några gånger. Och Nova blev bara blåare och blåare. Det kom skum i munnen. Och liksom hon var helt borta. Och då sa hon att nu måste vi påbörja hjärt- och lungräddning. Så tillsammans med henne i telefonen så... Då guidade hon så dig. Guidade hon mig genom hjärt- och lungräddningen. Så vi räknade tillsammans så... Det höll på mig fram tills ambulanspersonalen var på plats. Då var det två personer som kom först. Jag tog Nova i mina händer. Han vände på henne, dunkar henne i ryggen. Och sen ser jag att han börjar fortsätta hjärt- och lungräddning medan den andra letar utrustning. Då. Sen kom det bara fler och fler. Så till slut ser inte jag Nova längre. Utan hon ligger där på golvet i köket och... Och jag bara hamnade i en slags chock. Jag ringer min man och berättar liksom att Nova är död. Hon lever liksom inte. Och sen så kom de till sjukhuset med Nova? Ja, de höll på att kämpa där med henne ganska länge. Sen fick de en puls på henne till slut. Så hon flög sin till Hasselingens sjukhus i Solna. Där vi sen spenderade 8 dagar. Och vad jag förstår så kastades ni ganska mycket mellan hopp och förtvivlan under de här dagarna ja, på sjukhuset. De första dagarna så fick vi veta att hon förmodligen inte kommer att överleva. Utan hennes hjärna var så pass skadad. Men sen hände någonting och helt plötsligt så ser det bra ut. Hon kommer inte längre dö, berättar de för oss. Hon är hjärnskadad, men hon kommer att överleva det här. Vi är såklart jätteglada. Och bara vi får med oss vår flicka hem liksom igen, så det var huvudsaken för oss. Men sen hände det någonting natten till den 20 december. Och de började misstänka att hon var hjärndöd. För att hon svarade inte längre på reflektioner med ögonen. Men de kunde inte heller säga. Det kunde lika gärna ha varit medicinerna. Som hon gick på väldigt tunga mediciner just då, som kunde slagit ut allting.
Men sen efter ett par dagar, 22 december, fick vi veta att hon är hjärndöd helt enkelt. Och då valde ju ni att donera några av Novas organ. Mm. Men det måste ha varit fruktansvärt som förälder att sitta där och ta farväl av sitt barn. Det går alltså, det går inte. Vi fick ju efter det här beskedet så... Hon dödförklarades den 23 då, december. För hon var tvungna att... Eftersom vi valde donation så behövde de verkligen kolla så att hon var hjärndöd. Sen fick vi ett dygn till med henne efter det. Och det, ja. Du skrev ju ett blogginlägg som väldigt många har läst och delat och berörts väldigt starkt av. Var det en självklarhet för dig att vara öppen med det här och berätta om det? Ja, ända sedan från att vi satte på barnintensiven med henne så har jag tänkt hela tiden att varför får man inte den här typen av information? Utbildning. När man går på föräldrakurser och när man får barn helt enkelt. Så kände jag så starkt redan då att jag ville på något sätt nå ut med det. Och så fick jag den här chansen och så tänkte jag, men då tar jag den. Men når ut till en förälder och kan hjälpa någon, då har jag gjort. Det är väldigt starkt av dig. Och starkt att du är här och berättar din historia. Camilla, du har ju haft lite kontakt med Alexandra. Du har läst hennes blogginlägg och du håller ju kurser för hjärt- och lungräddning bland annat. Vad kände du när du fick höra talas om Alexandras historia första gången? Ja, jag har utbildat i över 10 år både föräldrar och förskolpersonal i hjärt- och lungräddning och första hjälpen. Och jag tror inte att jag har varit så här tagen någon gång. Plötsligt blev det jag håller på med så oerhört viktigt. Och jag kände, när jag läste din text som är så fantastiskt skriven, så kände jag att jag kände så gripande ansvar. Nästan så kvävande ansvar att vi bara måste nå ut till flera. Till alla liksom. Och alla som, varenda förälder och alla som har barn omkring sig. Mm. Med den här kunskapen som inte är så himla svår egentligen. Tycker du också att det borde vara obligatoriskt? På föräldrakurser, mammakurser till exempel? Ja, många säger till mig att det borde vara obligatoriskt för att få skaffa barn att gå en kurs. Och av erfarenhet så vet jag att många, både BVC och MVC-sköterskor har en begränsat utrymme för första hjälpen i sitt föräldrautbildningsprogram. Och känner ofta en otillräcklighet i att ge det som föräldrarna behöver. Och många, jag har mött många föräldrar genom åren som säger att man får någon kvart bara på BVC och sen får man inget mer. Mm. Så det jag gjorde för några år sedan var att jag började ha öppna kurser som man kan anmäla sig till via en hemsida bara för att göra det tillgängligt för fler. Och sen försöker jag samarbeta med så många BVC och MVC jag bara kan. För att det är därigenom alla går ju därigenom som får ett barn. För att göra så att man då som sköterska kan helt enkelt hänvisa till en hel kurs med praktiska övningar. Och det har blivit väldigt fina samarbeten, både för personal och för föräldrar. Mm. Men det är långt ifrån alla BVC-er och MVC-er. Och idag är det faktiskt både föräldrar men också mor- och farföräldrar, förskolpersonal, barnvakter som kommer på kurserna. Och det känns ju fantastiskt. Alexandra, jag vet ju, du gjorde ju allt som stod i din makt för att rädda din dotter såklart. Mm. Men vad tror du hade varit skillnaden om du faktiskt hade fått en utbildning innan eller en kurs? Dels så känner jag tryggheten att veta hur jag ska göra. För det där paniken började, att jag visste inte riktigt hur jag skulle göra. Men jag gjorde det jag kände. Kändes rätt för mig just då. Men jag kände mig tryggare. Och det är inte så konstigt heller i ett sånt läge att man får panik. Nej. Och det är väl kanske då som man måste ha någon slags ryggradskunskap som måste kopplas på. Det finns inte tid, som du säger. Det går så fort. Mm. Det finns inte tid för hjärnan att hinna tänka hur var det nu man gjorde. Utan man behöver ha det i muskelminnet, för det är ofta det som bara agerar. Mm. Och då måste jag ha övat praktiskt och gjort det. Och det här med trygghet som du nämnde, det tycker jag är... För det första tycker jag man måste lyfta att du var helt otroligt duktig. Alltså fantastiskt. Du agerade ju helt tveklöst för att egentligen inte veta vad du skulle göra. Så måste jag säga att du var otroligt duktig. Och trygghet är det jag tycker är viktigast att förmedla. Att det är nästan det viktigaste syftet med att gå en kurs. Att få den här tryggheten. För även om vi aldrig är med om det här någon gång så är det oerhört skönt att ha pratat om och faktiskt övat praktiskt på de här sakerna. Och sen är det ju så att vi kan inte göra mer än vårt bästa i de här situationerna. Det är liksom det vi kan göra. Men om man går en kurs så får vi de bästa förutsättningarna att kunna göra vårt bästa. Mm. Nu har det ju gått ett drygt år
sen Nova gick bort. Mm. Jag förstår ju, sorgen är ju något man får leva med resten av livet såklart. Men hur ser du och familjen på framtiden? Oj. Det är fortfarande, jag har fortfarande lite svårt att ta in allt som har hänt. Det är så verkligt allting fortfarande. Jag hoppas ändå på något sätt. Ja. Lär mig leva med sorgen på något sätt. Hon kommer ju alltid finnas med oss. Vi får ett... ändå ett värdefullt liv liksom. Tack snälla Alexandra för att du kom hit och berättade. Tack. Du är superstark, verkligen. Och jag är säker på att du kan hjälpa många med din historia. Jag hoppas det. Tack snälla. Tack. Camilla, du ska stanna kvar och du ska visa oss handgripligen hur man gör om ens barn sätter i halsen. Vi ska få träna på dockor och få lite hjälp med olika tekniker som man kan använda sig av. Så häng kvar allihopa, för det här är viktig kunskap för alla.